Rindö är en strategiskt belägen ö i Stockholms skärgård som har spelat en central roll i Sveriges försvar genom flera sekel. Närheten till Vaxholm och den viktiga farleden in mot Stockholm har gjort ön till en betydelsefull plats för militär verksamhet, allt ifrån tidig befästning till kalla kriget. Över hela ön finns spår av militär verksamhet, från stora befästningar till dolda lämningar. Jag har valt ut det mest intressanta och enligt mig de bästa spåren av Rindös militärhistoria. Rindö är en strategiskt belägen ö i Stockholms skärgård som har spelat en central roll i Sveriges försvar genom flera sekel. Närheten till Vaxholm och den viktiga farleden in mot Stockholm har gjort ön till en betydelsefull plats för militär verksamhet, från tidig befästning till kalla kriget. Regementsområdet från tidiga 1900-talet med de här klassiska kasernerna är idag konverterade till bostäder och det militära arvet försvinner gradvis här från platsen. Men det räcker med att vända blicken 180 grader så finns över 4,5 kvadratkilometer militärhistoria att upptäcka. Rindö redutt byggdes mellan 1859 och 1864 för att komplettera Vaxholms kastell i försvaret av inloppet via Kodjupet och norra Vaxholmsfjärden. Med sin höga placering på Rindös norra udde gav den en strategisk fördel. Härifrån kunde kanonerna täcka området i norr och nordost betydligt bättre än det på kastellet. Redutten är en maffig konstruktion som ritades av fortifikationsingenjören Johan af Kleen som även ritade Karlsborgs slutvärn. Men redutten var redan omodern vid invigningen, därav framkomsten av det 12:e batteriet som ligger strax nedanför, men mer om det batteriet lite senare. Redutten ligger högt med en mäktig pondus över Vaxholms inlopp. Det finns en hel del intressanta detaljer att titta på, bland annat stormhindret och vindbryggan med vallgrav. Självklart ska vi ta en titt på insidan och detta är den så kallade södra kaponjären som ska beskjuta området framför fästningsmuren. Byggnaden har använts senare delen som förråd åt KA1. Det är inte varje dag södra kaponjären öppnas, men nu är det faktiskt dags. Redutten har 2 kaponjärer, alltså utskjutande försvarsverk som gjorde det möjligt att skjuta längs försvarslinjen. Den ena är placerad mitt på donjonens huvudfasad för att försvara just den sidan, och den andra finns nere i den södra graven för att täcka den sydöstra delen. De här kaponjärerna var de första som byggdes i Sverige. Vaxholmslinjen var ett försvarssystem i Stockholms skärgård byggd kring sekelskiftet för att skydda huvudstaden mot angrepp från havet. På Rindö kan vi hitta flera olika befästa bergsfort och ett antal batterier strategiskt placerade för att kontrollera viktiga farleder runt ön. Det gemensamma namnet för alla försvarsanordningar vid inloppet i Stockholm var fram till 1942 Vaxholms fästning. På Rindö hittar vi ett stort antal av Vaxholmslinjens försvarsanordningar som ingick i Vaxholms fästning. Allt ifrån mindre batterier till stora bergsfort. 12:e batteriet ligger strax nedanför Rindö redutt, precis vid vägen mot Skarpö. De torra vallgravarna bildar som en rektangel runt själva bergsbatteriet som blev klart 1903. Vägen till Skarpö som skär precis bredvid fortet byggdes på 60-talet. Batteriet avvecklades i början på 1930-talet. Vi gjorde ett försök att titta in i de här hålen här. Det syns inte så bra härifrån. Men de är djupa. Och kameran räcker inte ända in där. Så att, vi gör så att vi åker tillbaka hit i veckan här med någon konstruktion med pinne och en GoPro-kamera.
och en ficklampa, så ska vi stoppa in den där så får vi se något. Och om ni ser det här, ja, då har vi nog sett något. Så att vi växlar över till GoPro-kameran och som sagt, det är inte den bästa bildkvaliteten, så ha lite tålamod. Det första rummet vi tittar in i här, det är ett så kallat pannrum. Och som man ser här så var det faktiskt öppet för ungefär 20 år sedan. Så att en hel del gammal graffiti här inne. Och där inne i hörnet ser det ut som det ligger kol kvar faktiskt. Det kanske är något annat, vad vet jag. Och här i det andra rummet, det är ett förrum till själva anläggningen. Man ser trapporna som går vidare där, bland annat till centraltunneln och sen vidare upp till de olika batterierna. Det 12:e batteriet byggdes med en helt ny konstruktionsprincip här i Sverige som senare skulle användas i Byviksfortet, som vi återkommer till i del 2. 1902 sträckte sig Vaxholms fästnings försvarsområde från Sunden i väster om Resarö till norra Värmdö. Stridskrafterna bestod av 37 batterier, mineringar, infanteri och rörligt artilleri. Utöver detta fanns en reservstyrka med rörliga förband, inklusive infanteri, ingenjörstrupper, artilleri och till och med en ballongavdelning. Nedanför redutten finns ett mindre utrymme i berget som fungerar som ett skyddsrum för en strålkastarställning som skulle belysa havet. Förrådet idag är låst, men det går faktiskt att smygtitta. Självklart smyger vi in kameran och tar en kik. Jag vet inte mycket som syns, men ja, kameran är under här och jag nästan kryper ner. Ja, där ser man ett litet rum där, jag vet inte vad det är, men det är nog inte stort. Ja, kul att se. Ja, det är lätt att missa här, men om man går lite längre fram här så ser man helt klart tydligt det här fundamentet då, där förmodligen gick det ut en räls ut hit på den här stenbelagda fundamentet här då, så man kunde belysa fjärden utanför. Här ser man tydligt kabelgraven som går från Rinderedutt till den andra belysningsplatsen. Så vi ska försöka ta oss ner hit och se om vi kan hitta den. Ja, då är vi strax nedanför Rinderedutt och hittat den här strålkastarvärnet eller vad man säger. Man ser helt klart tydligt, det här är ju pågjutet på berget på något sätt. Runt hela den här delen. Så går kabelgraven bort dit. Så vi ska ta oss ner dit och se om vi kan se något. Det verkar ju vara fest här nere eller någonting. Så att vi låter Harry, du får vara kvar här uppe så att du inte trampar dina dumheter där nere. Vi kom ner hit och ja, här känns det som att någon har bott eller bor. Men vad vet jag. Tur nog så är det öppet där, så vi går fram och tar en titt innanför dörren där. Det är inte ofta det är öppet, men idag är det. Ja, självklart har vi en ficklampa med oss. Det ser likadant ut som den andra strålkastarställningen längre ner mot vattnet med den där nischen där. Så vi ska gå fram och kika här också. Ja, och nischen, ja, det är en massa spindlar. Jag vet inte om ni ser det, men det är det. Så att nischen där, ja, där kommer kabelgenomföringen då från någonstans. Högst upp på Rindö har man föga förvånat placerat ett luftvärnstorn i betong. Under andra världskriget byggdes många av de här luftvärnstornen runt om i Sverige för att skydda viktiga samhällsfunktioner som militära anläggningar, industrier och kraftverk från bombangrepp. Idag är de flesta borta, men här på Rindö står faktiskt ett av tornen fortfarande kvar. Tidigare har man faktiskt kunnat klättra upp i det här, men det är ingenting jag tänker testa idag. Dessutom är dörren numera igensvetsad. Precis vid Rindövägen ligger det 22 batteriet. Området verkar användas av de som bor i närheten, vilket syns då skyddsrummen verkar användas som förråd.
Turligt nog hittar vi faktiskt ett öppet skyddsrum som vi tar en titt på såklart. Batteriet ligger ju endast 300 meter från själva redutten och det 12:e batteriet, så värt ett besök då det förmodligen redan är i närheten. Precis innan Oskar Fredriksborg hittar vi det 22:a batteriet. Pjäsplatserna har nästan växt igen, men skyddsmurar och skyddsrum finns kvar. Här kan man till och med kika in i hålen, tomt som vanligt här inne i skyddsrummet. Batteriet bemannades på sin tid av hela 178 personer. Det här det är resten av ett kruthus som var en av 2 som byggdes när det blev för riskabelt att lagra krut på kastellet. Gnistbildning från de nya ångbåtarna utgjorde faktiskt en fara och den här byggnaden revs bara för ett antal år sedan och idag finns bara grunden kvar som vi ser här. Det andra kruthuset står fortfarande kvar vid Pålsundsbron. Ja, det här är platsen för Vaxholm radio som en gång fanns här. Men det är inte mycket kvar idag. Det fanns ett bergrum in här till en skyddad sändningsplats här. Men den är plomberad sedan många år tillbaka. Längre upp här på slänten så kan man se en del kabelgravar då, som har sprängts fram under åren. Ja, lite kalla kriget historia. Här tidigare då fanns det en container som styrde ett ubåtsnät som gick över Rindösidan bort till Vaxholms kastell. Och här stod det då en container som styrde tryckluften som såg till att höja och sänka ubåtsnätet. Och där borta vid Vaxholms kastell framför muren fanns det ett manöverskåp som styrde ljussignalerna för båttrafiken i sundet här. Nu ska vi ta en titt på 2 mindre byggnader på Rindö. Det här, ja, det är faktiskt en likbod och var ursprungligen placerad vid Oskar Fredriksborgs fästning vid Oxdjupet. Och den här andra byggnaden, ja, det är en latrinstation som var placerad nedanför Byviksfortet. Ingen aning om vad det kan vara för någonting, men det är ju någonting som leder ner i underjorden, helt klart. Spännande. Det är såna här ventilationsrör runt om hela konstruktionen. Som vanligt får vi ta en titt på en karta och kanske försöka lista ut vad det här kan vara för någonting. Förmodligen en liten bunker för drivmedel. Den här byggnaden är troligtvis en syftstation för mineringen av Oxdjupet. För länge sedan utlöstes minerna här inne. Till skillnad från kontaktminor kräver de här en manuell avfyrning från land och det sköttes från särskilda anläggningar, så kallade syftstationer. Rindös militära historia lever kvar än idag, synlig i allt ifrån stora befästningar till dolda lämningar. Ön bär på ett unikt arv format av försvar och strategi. Och förhoppningsvis kommer Bergsfortens fascinerande historia att bevaras och berättas vidare så att kommande generationer kan upptäcka och uppskatta Rindös unika arv. Tack för att du tittade. Missa inte del 2 där vi tar oss in under marken och utforskar gamla militäranläggningar och ser hur Rindös försvarshistoria fortfarande sätter sin prägel på ön. Vi ses!